Om jag säger Ford Explorer, då tänker du kanske på en stor och robust amerikansk SUV. Kanske på någon av de tidiga rambyggena som kom i början på 1990 och ersatte Ford Bronco. Eller på den senaste sjätte generationen som är en bjässe på över 5 meter. Men nu kommer en helt ny Ford Explorer, byggd i Europa, för Europa. Och den drivmedel, 100% elektricitet. År 2020 bestämde sig Ford och Volkswagen för att börja samarbeta med självkörande bilar, transportbilar och elbilar. Det är därför som Ford nu kan utnyttja MEB-plattformen när de ska bygga den här elbilen. MEB som vi känner igen från Volkswagen ID3 ända upp till ID.Buzz, Audi, Cupra, Skoda och så vidare. Skoda Enyaq och inte minst Volkswagen ID.Buzz är ju ganska stora bilar. Borde inte då nya Ford Explorer vara en ganska rejäl sak? Ja, faktiskt inte. Faktum är att den bara är 4,47 lång. Det är bara 3 cm längre än en Volvo XC40. Ford vill att den här ska se robust ut, redo för nya äventyr, men inte för aggressiv. Här framme ser vi den nya sköld-designen istället för en konventionell grill. Karossmässigt så ligger Ford Explorer mitt emellan Skoda Enyaq och Volkswagen ID.4. Och den känns ganska luftig här framme. Och jag sitter bra i stolen, jag har till och med massage här, säger jag. Det finns gott om förvaringsutrymme här inne i bilen. Här till exempel har vi ett stort fack på hela 17 liter. Det rymmer till exempel 1,5 liters flaskor som kan stå rakt ner så här. Eller en laptop, inte så illa. Här framme har vi ju huvuddisplayen och finessen med den är att, eller ovanliga med den är att man kan flytta ställningen på position så här om solen speglar sig eller någonting. Och då finns det även ett fack här bakom som dessutom är låsbart om jag stänger det så här och låser bilen. Här till höger lägger jag telefonen för att ladda den och bilen har Apple CarPlay och Android Auto trådlöst. Som Ford-förare känner man ju igen operativsystemet, men, och detta trots att det är Volkswagens teknik i botten. Det är inget som syns utanpå. Här har vi den fyrkantiga ratten och den har rattknappar som är av haptisk modell tyvärr. Inte riktigt fysiska knappar utan det är sådana här. Man kan svepa och så kan man trycka om man vill. Men de sticker liksom inte upp. Det är en sån haptisk variant. Ja, det är väl inte det bästa, men det kanske vi får se hur det funkar i trafiken sen. Hur upplevs den då i baksätet? Ja, vi får väl se. Ja. Det är lite trångt för fötterna under framstolen. Jag sitter bakom mig själv nu så här finns ändå benutrymme. Sitter rätt så upprätt också. Men luftigt och fint uppe vid huvudhöjd. Det märks att det är en kantig bil. Det är väl all right, inte super. Men det är ganska mjuk och skönt sits. Däremot har man märkt att plasten här på många ställen är lite billig, lite hård. Men detta är en försörjbil ska vi säga. Kanske blir det bättre. Nej, fungerar inte. Men det ska fungera, men detta är en försörjbil så det är därför det inte fungerar. Men hur är det då med bagageutrymmets storlek? Ja, här får man säga att den begränsade billängden märks. Det här är mycket mindre än Volkswagen ID.4. Till och med mindre än BMW iX1. Bara lite större än Volvo XC40. Dubbelgolv finns och en bra sak är att det finns ett litet fack här för laddsladden. Det finns ju ingen frunk så då har man i alla fall ett bra ställe att lägga den. Och men under all packning om man har med sig den. Tjoflöjt! Baklyktorna här och de här ränderna ni ser här säger Ford ska ge en viss Ford-identitet. Laddning då? Ja, vi får inte reda på några siffror mer än att 10-80% ska ta 25 minuter. Det är väl okej. Inget rekord men okej. Vad kostar då Ford Explorer? Ja, det berättar inte Ford än. Men det vi kan säga idag är att den kommer säljas i 2 versioner, bakhjulsdriven och fyrhjulsdriven. Och med utrustningen standard eller premium. Och så några paket på det. Och man tar beställningar i slutet på vintern eller början på våren någon gång och kunderna får sina bilar i sommar.